Nu ska vi prata lite grann om vårt samhälle, för att man kan ju tro väldigt mycket av det man hör och ser, inte minst på sociala medier att det är det som gäller. Men det finns ju så mycket mer som man måste ta in i beaktande. Och jag tänkte mycket på det när jag läste den här boken, Lena Andersson, som du har skrivit eh, om falsk och äkta liberalism. Det låter ganska torrt. <laughs> men det handlar väldigt mycket om det, det samhälle ja. och den värld vi lever i just nu. Ja, det gör eh, förnuft och känsla skulle man kunna säga också som du skriver mycket om. Mm. När du och jag pratade, så tyckte jag det positiva med det här var att människan är unik. Mm. Människan har en förmåga att eh, tänka mycket mer kanske än vad man tror filosofiskt och mm. abstrakt. Mm. Men i Sverige så ska vi väga, mäta och... Eh, ett tid. väldigt naturvetenskapligt folk. Ja, Eller i alla fall vi har det som det ideal. väldigt mycket. Ja. Varför ville du fånga det här? Vad är det du vill ta upp med den här boken? Ja, jag har länge funderat på hur, hur de olika rörelser vi ser hur de hänger ihop eller om de inte, hänger ihop, på, på rent filosofisk grund. Alltså, vad är det för idéer under? Vad är det för människosyn under eh, Under såna påståenden som att eh, allt är bara berättelser, det finns ingen sanning? Och att Man hela tiden talar om att men det här är ytterligare en demokratisering som, som är bra, Till exempel olika uppror eller vad det nu kan vara, revolter. Eller, som Vi ser vittnes, vittnesmål som, som gäller nu. Och hur, hur hänger de här sakerna ihop Och, vad, och hur hänger de ihop med politisk filosofi? Och I slutändan av den här demokratiseringsambitionen att, alla, ska, alla har samma värde, och då måste det märkas. på alla sätt. På något sätt. sätt ligger alla det, det finns väl ingen slutpunkt, men, att, ja men... Då kan inte heller någons känslor eller åsikter vara sämre än någon annans eller felaktiga. Utan då måste allt, Känner man något så är det sant, och då ska det respekteras och lyssnas på. Men om... och jag menar att, nej, Det är inte säkert att det är så. Men om vi tar det som är ju lite sticker ut hakan och säga att om inte alla människor har samma värde, mm. hur ser det ut då? Jo, men Det har, det har man ju inför, inför det politiska systemet, inför mm. staten. Det är en, där, röst. en människa är en röst. En, en, människa är en röst. Man har Likhet inför lagen är absolut. Ehm, jämlik frihet är det jag menar är klassisk liberalism. Att man är jämlikt fria, inte varken mer eller mindre. Och Det här då är väldigt ifrågasatt, för att man menar att folk har så olika chanser. Och, och så ska, om man inte känner sig fri, så är man inte fri. Men jag menar att jag vi måste ha ett så att säga, förnuftsorienterat frihetsbegrepp. Och Allas lika värde innebär inte att alla kan allting och kan lika mycket om allting, vilket vi kanske idag får för oss. Eftersom alla har tillgång till känslor och man känner att man har varit upp med om något så... Förväxlas det med någon slags kunskap? Mm. Sådana saker skriver jag om i den här boken. Och, och när man talar om ismer och liberalismen mm. då, då tänker man direkt på ett politiskt, kanske till och med parti eller politiskt system. Men du menar något helt annat här. Ja, polit, partipolitik menar jag inte. Mm. Det, det här är fritt från partipolitik, den här boken. Eh, utan det är ju det, det är en filosofisk... Eh, alltså de politiska idéerna är ju filosofiska hållningar. Mm. Det handlar om synen på människan. Det handlar om synen på värderingar moral. Det är ju egentligen vad partierna grundar sig i. Hur man ska fördela resurser och, på, och varför man ska göra det. Så att, och jag menar att idéer inte bara är något som godtyckligt som ändrar sig hela tiden. Eller, utan liberalismen finns, socialismen finns. Konservatismen är lite mer oklart tycker jag. Men, men man kan definiera det, och det är, det är inte meningsfullt att säga att ja, det ändrar sig genom tiderna. Utan, Idéerna kan vi betrakta som fasta företeelser. Som är va, va, vad är faran med att man förlitar sig väldigt mycket på eh, det mätbara? det som är finns vetenskapligt bevisat och att man har släppt dels religionen i ett... mm. som vi har gjort i Sverige väldigt mycket och därmed också en del av filosofin det här filosofiska mm. tänkandet som ju nästan är du sa tror jag själv en muskel man måste träna mm. för att det har alla människor förmåga till ja. vad är faran när man liksom hela tiden går på de här faktabaserade kunskapen. –Ja, Det är olika faror med det. Och vi, vi slängde ut filosoferande, tycker jag, filosofin med religionen. –för att man tyckte det var, Båda var obevisbara, och då skulle det bort. Och religionen har jag ju medverkat till att utrangera. Men filosofi tycker jag inte är samma sak. Det är, det är, det är mer rationellt reflekterande kring vad det är var, och vara så, saker. Och det, Faran är att man tror att så fort man har en forskningsrapport för någonting så räcker det och då är det sant. och behöver inte tänka, resonera kring det, förhålla oss till det ifrågasätta forskningen, kan man också göra. Och omvänt också, det som inte är bevisat finns inte. inte sant. Uh, och, uh, ja, det, har, det har stora följder att inte ha någon kanske livsfilosofi eller uppfattning om vad människan är. för någonting Därför Det går inte att bevisa vetenskapligt vad människan är. Och då blir det Ja, då blir allt bara så här godtyckligt, eh, tillfälligt, social konstruktion som borde ändras på. Man blir helt enkelt verklighetsfrånvänd. Det är för vad som är, händer. För vi lever ju också i ett samhälle som är ganska ängsligt. Man sticker upp ett mm. finger. Mm. Väldigt många människor gör det. Vad får man tycka och inte mm. tycka? Och skulle man gå på tvärsen och tycka annorlunda så är det känslo, en känslostorm som kan ta vilken väg som helst. Inte minst på sociala medier. Mm. Och argument... Eh, är ju på något sätt ogiltigt ogiltigförklarade också. för Det är inte bara tycka, man kan också argumentera för någonting med rimlighetsbedömning, avvägning. Men det är förklarat kan man säga, på det sättet att då är det ifrågasatt för att man är, förnuftet är dekonstruerat, det är liksom nedmonterat som tillhörigt med ens hudfärg, ens kön, ens position. Det är, inte, det är helt orent, allting. Så vi, vårt tänkande är ju i är på något sätt starkt ifrågasatt just därför att det anses kopplas till vår, vår position. Att vi bara försvarar våra intressen. Så Det finns ingen diskussion att föra. på det Du sättet. saknar liksom den här eh, ja, man måste fria resonera sig, diskussionen? Som är... Ja, man måste resonera sig fram till, till vad som är rimligt och sant och rätt. Eh, så nära sanningen man kan komma. Och, och rimligheten också. Det går inte bara att mäta sig fram till. Mätdata är bara lösa saker som de åker runt fritt, flytande. Vi måste placera in dem i system och, och koppla det till vad det är att vara människa. Just. Det här, det, den här boken är, men den är relativt abstrakt, även om det finns många konkreta exempel. Så att, men vi måste också ha en sån idédiskussion mm. i vårt samhälle. När du och jag pratades vid innan så tog du exempel på att eh, man kan inte likställa AI och robotar med en människa. Människan är nåt helt annat. Mm. som är unikt. På vilket sätt Människans får... unika väsen är just att kunna tänka i metanivåer, alltså filosofiskt. Att tänka om sitt tänkande, att eh, för, kliva ur sig själv och titta på sig själv. Eh, bara en sån sak som att robotarna gör reklam för... Eh, till en, särskilt riktad reklam till en individ att man ska köpa sin egen bok. Mm. Du jag har fått jag får är hela tiden det bara för att jag har varit inne och tittat. hur det går för, den. Det för att En robot vet inte vad det är att leva som människa. Och bland människor. Den kan inte, det krävs massor med förstånd för att förstå att om man skrivit en bok så får man den boken. Vi, vi alla har en förmåga att tänka filosofiskt men, men det handlar om att, att träna på det. Ja, man måste jag. träna på det, och man måste... det. Saknas det här tycker du redan från skolan? Och så. Ja, det tycker mm. jag. Verkligen. Och Vad missar man då när man inte tränar på att tänka så? Um, ja, man missar allt det här vi har talat om, alltså att resonera sig fram till, pröva sina argument uh, och att inte ifrågasätta dem beroende på att ja, men du är ju sån. Där, det behöver inte jag lyssna på. Du har ju de där åsikterna, det behöver inte jag bry mig om vad du säger. Uh, att, uh, uh, Tron att vi, mänskligheten oavbrutet går framåt också. Vi gör ju det på tekniken som medicinens område, men tänkandet om människan går inte framåt. särskilt mycket. Det är samma idé som åker runt i flera tusen år. Och Accepterar man det, så har man kommit en bit på väg. De här sakerna har tänkts på i flera tusen år. Och Det behöver placeras i nya sammanhang och appliceras på nya Finns det något trösterikt att tänka så här? Ja, det är att människan är sig lik och att vi kan förstå gamla tänkare kan förstå vad de talar om, En viss modifiering förstås. Vi, vi, vi är inte oavbrutet i ett nytt tillstånd där vi inte vet hur vi ska göra, där vi vi inte kan fattar lära oss. någonting och mm. där vi tror att nu ska vi göra en, nu ska vi ha en ny människa. Det, mm. Vi har den gamla människa vi har. Människan är på ett visst sätt. Det finns marginella skillnader i kulturer och tider men, men vi, sättet att tänka... det, det finns ett antal visst sätt att tänka på världen om. Och, de ändrar sig inte. Du har fått kritik för att du låter så pessimistisk. Det låter som att du inte då heller tror på förändring. Ja, vi har ju en, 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 nästan rörande fast obehaglig samtidigt tro att ja, men för 20 år sedan, ja, men då fattade folk ingenting. Jaha, men det där var ju 40 år sedan, då förstod inte folk någonting. Den är ju skrämmande, den uppfattningen att morgondagen alltid är mer upplyst än gårdagen. Mm. Det, det, det är helt enkelt fel. Människor har ju förstått saker ganska länge. Eller alltid, egentligen. Jag tänker på unga människor. För att när man är en viss ålder så är man en tänkande, mm. ofta rätt filosofisk person utan att kanske förstå det. Själv och mm. Man grubblar på livets mening och såna stora frågor. Mm. Eh, och idag talar vi också om psykisk ohälsa bland unga. Det, det, när jag lyssnar på det tänker jag att det inte riktigt finns utrymme för den här typen av diskussioner Nej. som kanske skulle passa precis när man är i ett blivande, att bli vuxen. Ja, det tror jag. och Den psykiska ohälsan som du nämner, tror jag har mycket att göra med. Eh, utan att jag, jag är inte insatt i fältet. Men... Jag kan tänka mig i alla fall att det är jobbigt för ett psyke att ja, jaget är, finns inte finns och människan kan skapa sig själv. Valmöjligheterna är oändliga. Väljer jag fel, ja, så är mitt liv förstört. De, jag är, eftersom vi tror att vi är ett blankt blad som ska fyllas med intryck och så blir vi till. Då kan man missa något hela tiden. Men i själva verket så är vi lite grann vi är som vi är. Vi har en karaktär. tror jag. Jag tror vi, är. vi kan ändra saker genom att anstränga oss och få en ny idé genom att läsa. något Men allt är inte öppet för varje människa. Det, det, så är det inte. och det är Många som värjer sig mot den här idén, för vi är nästan uppfostrade till mm. att du kan bli vad du vill, bara du ja. anstränger dig. Ja, dels anstränger sig mm. och, och, och dels att omgivningen måste göra allting rätt. Mm. och då, blir, då, då, då begår man begår ju du gör man potentiellt fel hela tiden. Mm. Det blir livsfarligt att göra någonting och någonting säga någonting. För Det skapar outplånliga spår, tror man. Det tror och, inte jag. Jag tror Det jag. Om man tar en debatt som har varit väldigt hetsig och känslosam... Det var ju 2015, med flyktingtillströmningen till Sverige. Hur skulle man... Och Det blev ju också ett politiskt resultat av alla mm. de här känslorna. Kan man säga. Hur skulle Du passa in det i, för du har ett resonemang kring det i din bok, hur man ser på, på just det här. Ja, alltså då skulle man för det första kanske det behöva kategorisera och dela upp uh, olika tankar. Att, uh, enligt en grundläggande liberalism så har människan rätt att migrera fritt men man har inte rätt att bli försörjd av andra. Det är, som grund, funda, det är fundamentet. Eh, och det, man behöver inte känna att det är underbart. med flyktingtillströmning. Det kan vara rätt, även om man inte känner att det, är rätt. Eh, därför att man har den här principen. Men vi, vi har vår ambitiösa välfärdsstat som komplicerar det hela. Som, som gör att vi har mer rättigheter här. Än, eh, och den har ju vi ordnat åt oss. Men den, den gör att man inte kan, ha, man kan inte ha, få allt på en gång. så Då ska man behöva diskutera den spänningen. Där, kan man börja med mm. Det var det politikerna inte vågade? riktigt Nej, det var inte mycket om det. Och hur man ska, därför att det, det, det är svårt att ha sakliga Mätbara. argument. Man, mm. man, man, man är rädd att man låter för hård och, och, fast man kanske bara deklarerar hur saker förhåller sig. eller mm. ställer upp det. Men, men I ditt resonemang i boken är ju migration kan ju vara en möjlighet. på längre sikt. Eller... Ja, Inte egentligen. att... Uh, ut, man kan säga så här... Liberalismen bygger på principer, uh, spelregler. Man är fri, och, man har, och rättsstaten skyddar friheten och kontrakten. och så där. Men, men uh, utfallet är underordnat. Alltså, även om det blir... på ett Fel. sätt Ja, faktiskt. Alltså, om vi går för mycket efter utfall så, så, så stryper vi principerna. Det, här är en enorm, det är en konflikt mellan de här två. Och, men det kanske viktigaste där är... att... Eftersom vi har lärt oss att mina känslor är sanningen och, så, och, så är det så här att människor har frihet även om det inte känns bra i någon annan. Mm. Ja, Det är spännande frågor och hjärnjumpa mm. verkligen, att läsa din bok som heter Om falsk och äkta liberalism. Tack, Lena Andersson, för Tack. att du kom.